I år så delar Naturskyddsföreningen Norrbotten ut sitt naturvårdspris till någon person som har gjort en stor insats för natur och miljö i Norrbotten. Och då har vi beslutat här, efter att nomineringar har inkommit, så har styrelsen då beslutat att tilldela år 2010 års naturvårdspris till Bert-Ove för hans insatser. Så att jag tänkte läsa upp det. Nu är det så här att jag behöver ju inte berätta vad Bert-Ove har jobbat med. Så hålla något långt och tungt tal, utan det har ni ju sett här med fina bilder. Och möjligen så nämnde du inte så mycket om allt du har jobbat med när det gäller även lodjur, järv och björn under årens lopp. Du hade ju med dem på bild här, men ditt arbete med dem kom inte fram så mycket, utan det handlar mer om kungsörn och jaktfalk, pilgrimsfalk. Men även de djuren har ju varit och jobbat med. Så jag läser upp den här motiveringen. Naturskyddsföreningen i Norrbottens län, naturvårdspris 2010. Naturskyddsföreningen i Norrbottens län har beslutat att 2010 års naturvårdspris ska tillfalla Bert-Ove Lindström. Bert-Ove har under lång tid med stor passion engagerat sig för bevarandet av framförallt våra rovfåglar och rovdjur. I skogen, på debatter och nu på senare tid även i viltförvaltningsnämnden har Bert-Ove fört rovdjurens talan även när det blåst snålt. För sitt engagemang och sitt kunnande tilldelas han 2010 års naturvårdspris. Ska vi illustrera det? Få ett pris också. Ja. Ska jag läsa upp vad det är för någonting här? Ja. En härfågel i trä snidad av Kjell Vågberg i Jokkmokk på den här lilla plaketten för att vi ser vad som är.